Nu har jag fått min karaktärsbeskrivning här för prins John. Det är ju jättespännande. Första gången här. En feg, elak, svag och genuint snål typ. Väldigt extrovert. Narcissistisk, smal och urgröpt. Sjunger heavy metal. Jag tänker på Iggy Pop. I'm a real wild one. Ja, det kan jag. Det är jättebra. Om någon anledning så känns olika nyanser av fult grönt passa denna karaktär. Mantlar med skinndetaljer och något djurhuvud här och där som är klart malplacé. Ja, kommer jag älska det här. Fan vad roligt. Käpp, solfjäder, en grön pudel fast gaffad på en skateboard är samtliga exempel på accessoarer som denna individ omger sig med. Inga problem med hundar, pudlar. Jättekul, nu ser jag verkligen fram emot att spela prins John.